Så här skrev en av de män som HD.ses reporter Marcus Ekdal kom i kontakt med på ett av många populära chattforum när han utgav sig för att vara den 12-åriga tjejen Hilda. På bara några minuter flödade sexuella anspelningar, inbjudningar till träffar och förfrågningar om Hildas telefonnummer. Min bild var ju först att jag kanske skulle få hjälpa till lite grann, hjälpa till på traven för att få igång hela den här processen. Men det krävdes ingenting. Det tog 2 minuter och sen så hade 27 män addat mig, som det heter, på det här chattforumet. Och ja, den ena öppningsrepliken var ju värre än den andra, om man säger så. Vad tänkte du om det? Alltså, inledningsvis när man satt där till en början så var man väl inte, man levde sig in i rollen lite grann och svarade. Men efteråt så får jag säga att det var väldigt skrämmande hur lätt det kan vara. Företeelsen i sig är långt ifrån ny. Men enligt experterna har däremot många av männen som kontaktar barn och ungdomar på det här sättet börjat att förändra sitt beteende. Männen är mer öppna idag med sin identitet, var de bor, hur gamla de är, allting. Och de går gärna ut med sitt telefonnummer och ålder och var de vill träffas och liknande. Så där är nog den stora skillnaden, att förr var det lite mer i lundum än vad det är idag. Avslöjade du dig någon gång? Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag.